Vinnare av E3s tredje avdelning poängjakten blev nummer 6, Shanghai Noon, körd av Björn Goop. Ägd av Antti Väisänen och Kent Bernhardsson. Uppfödare är Stina Sundberg i Alfta, tränare Antti Väisänen. Tvåa nummer 12, Edman. Trea nummer 10, Somoli Winner. Björn Goop, han tog sin fjärde seger den här gången med Shanghai Noon, en häst som tar sin andra seger i 40:e försöket. Vad är det du har som många andra inte har att hålla igång dem hela vägen? Jag vet inte, men det här loppet var väl med melodin, ledningen och få sitta och bestämma i nästan ett varv och sen så var det en rejäl avslutning. Och det är klart att man då har ett par längders försprång och framförallt man har innerspår så är det väldigt avgörande och i det här fallet så föll det väl ut. Känslan av hästen, vad har du för åsikter om honom? Vad är det för typ av häst? Han var väldigt fin travare. Han var komplett på alla sätt och vis tycker jag. Han, så här som jag kanske inte borde vara med i sånt här lopp egentligen för att han borde vara lite bättre än så här. Så att jag hoppas att trenden vänder nu. Fick du någon körorder på förhand? Nej, jag brukar inte köra något bra med körorder. Jag är lite dålig på att lyda order. Ja, det är väl så va? Fyra segrar idag. Det rullar på. Ja, fantastiskt. Det har varit fina hästar idag. Bra chanser. Men det gäller att ta tillvara på dem. Och det var nästan maxutdelning idag. Lite kort bara, Santanic. Det var faktiskt mitt fel, galoppen. Han öppnade lite sämre i den giltiga starten än i omstarten. Och jag försökte ta tillbaka det och försöka hålla ut Magnus för att kunna överta ledningen. Och då la jag körspöet på honom lite grann och han blev rädd att slå på en galopp. Så att jag får nog ta på mig det. Så är det ibland. Fyra segrar, Björn Goop.